Det roligaste den här veckan har varit alla gapskratt i början och när vi var allihopa och stämningen så. Men det mysigaste har varit roddturen på sjön med bara Janne. Janne är glad. Han är jordnära. Pratade om ganska djupa allvarliga saker, men så att man vet vad man har varandra om det skulle vara så att det skulle bli vi. Vad man står för och tycker och undrar och så. Och det känns ganska bra och tro sig jag har fått lite svar på en del frågor.